Tjena! Vi ska gå igenom topptriangelsatsen och transversalsatsen. Vad de innebär och två exempel. Har vi en triangel och i triangeln så har vi en parallell transversal. En parallell transversal går alltid parallellt med någon av sidorna i triangeln. Och i det här fallet så är den parallell med den nedersta sidan med basen. Och eftersom den är parallell då med basen så gör det att vi får två vinklar här som är lika stora. Vi får en vinkel längst upp och den är gemensam både för den stora triangeln och för den lite mindre topptriangeln som har bildats. Och det gör att vi får även två lika stora vinklar på höger sida där. Och här har du bildats en topptriangel. En liten triangel i en stor triangel. Och topptriangeln, den är likformig med hela triangeln. Man kan tänka sig att man tar den lilla topptriangeln och lyfter ut den utanför. Så är de likformiga. Men man kan lika gärna ha den inne i där. Och då, om vi sätter ut vinklarna här. A, B, C, D och E. Och då ger det oss sträckor och två stycken trianglar. Vi får en triangel ABC, det är den stora triangeln. Den är likformig med triangeln CDE. Det skriver vi på det här sättet. Det betyder att triangel ABC är likformig med triangel CDE. Okej. Och då gäller det också att sträcka DE, det är alltså parallelltransversalen, den har ett förhållande mot sträcka AB. För det är motsvarande sidor i de två trianglarna. Och det förhållandet då, det är lika samma förhållande med mellan sträcka CD och AC. Alltså den vänstra sidan i den lilla triangeln mot den vänstra sidan i den stora triangeln. Sträcka CD delat med sträcka AC. Och det är även lika med sträcka CE genom sträcka BC. Då är vi på högersidan. Och då gäller det alltså att i det här fallet så har vi tagit topptriangeln, den lilla triangeln i täljaren. Och så har vi den stora triangelsidor i nämnaren. Man kan vända på detta om man vill. Men då gäller det att vara konsekvent så att man hela tiden jobbar med samma triangel i nämnare och den andra triangeln i täljaren. Vi ska titta på transversalsatsen också. Vi har samma triangel här. Nej, inte samma, en likadan. Och då har vi en parallell transversal. Den är alltså parallell med sträcka AB. Och nu tittar vi istället på delsträckor här. Om vi tittar på sträcka CD och sträcka CE så har de ett förhållande med sträcka AD. Ja, där har det blivit fel ett ögonblick. Så där, misstaget åtgärdat. Det är alltså sträcka CE har ett förhållande med sträcka BE såklart. Och parallelltransversalen, den delar in två sidor i en triangel i samma förhållande. Så de här två satserna, topptriangelsatsen och transversalsatsen, kan man ofta använda vilken som. Men det blir enklare att använda den ena i vissa fall och den andra i andra fall. Vi ska titta på två exempel här. Om vi vill beräkna sträcka x i den här triangeln och i den här triangeln. Så ja, har vi centimeter. Och på A här då så topptriangelsatsen ger oss här. Här har vi fått en topptriangel. Och x måste få ett förhållande till sträckan som är 3 cm. Det är alltså motsvarande sidor i de två trianglarna. Och eftersom vi började med topptriangelsträcka, alltså x i täljaren här och den stora triangeln sträckan som var 3 i nämnaren, så måste vi göra likadant
i fortsättningen. Då blir det alltså 4 delat med 6. 4 är alltså topptriangelns sida och så delar vi med 6 för det är den stora triangelns motsvarande sida. Där har vi 4 och där har vi 6. Korsmultiplikation ger oss 6x är lika med 12. X alltså lika med 2 cm. I det gröna fallet här, den gröna triangeln, så har vi en liknande rätvinklig triangel. Men här har vi fått informationen att ja, vi har en topptriangel också längst upp. Och vi har sida x och 6,5 och så har vi sträcka 2 och 4. Men här kan vi se att det blir bättre att använda transversalsatsen. För då tittar vi på delsträckorna här. X genom 6,5 har samma förhållande då. Där har vi dem som 2 genom 4. Eftersom vi har den informationen här så använder vi transversalsatsen. Korsmultiplikation 4x är lika med 13. Dividerar bort 4 så får vi x är lika med 3,25 cm.